Om vi tar en illustrerar en tredje stark syra som vi har, så skulle vi kunna ta H2SO4. Och det är svavelsyra. Och den reagerar med proteolys, med vatten. På samma sätt som alla andra syror så ger den ifrån sig en proton på det här sättet. Och vi får då kvar HSO4- plus oxoniumjonen H3O+. Och vi kan skriva AQ på båda här. Det vill säga att det är vattenlösning. Vad vi ser här nu är att den har två stycken vätejoner, eller två väten som den kan ge ifrån sig här då, från sin syramolekyl här, eller svavelsyramolekyl. Den ger ju bara från sig en vätejon i taget, så att den första ger ifrån sig, det första vätet som finns tillgängligt ges ifrån till vattenmolekylen, som då bildar oxoniumjonen, som då visar att lösningen blir sur. Den här vätesulfatjonen, den kan i sin tur reagera med vatten, eftersom det fortfarande finns tillgång till väte här, så kan ju den fungera som protongivare på det sättet. Och vi får då sulfatjonen och vi får oxoniumjonen på det här sättet. Och då skriver vi AQ här också. Vi har alltså ett protolyssteg 1. Bara så att vi ser det här. Protolyssteg 1. Protolyssteg 2. Så att det här gäller för alla syror, flerprotoniga syror, är att de alltså kan protolyseras i flera steg. Ett annat exempel på en sån syra, förutom svavelsyra, är fosforsyra, som ser ut på det här sättet. Så H3PO4. Och eftersom det är en treprotonig syra, så kan den alltså reagera i tre steg. Så att istället för att skriva här då H2PO4 minus på det här sättet, så tar vi H2PO4 minus här, som då reagerar i protolyssteg 2, och vi får HPO4-2- på det här sättet. Och vi får då protolyssteg 3 i det här fallet då. Protolyssteg 3. Och där har vi då vätefosfatjonen och vatten, som då bildar fosfatjonen plus oxoniumjonen. Skriver AQ här också, bara för att vara konsekvent. Helt enkelt. Skriver som en kratta här nere. AQ. Så. Så att i protolyssteg 3 så har vi fortfarande en sista protonen som kommer att lämna, och vi får en protolyssteg i tre steg här. Faktum är att de här reaktionsstegen avtar i styrka för varje steg vi går här. Så den första är den starkaste, så att här så protolyseras syran fullständigt. Sedan kommer steg 2 och 3 inte att protolyseras fullständigt. Vi har en liten pil här bakåt och sen en stor pil så. Så att den här kommer alltså ha en fullständig protolys eller deprotonation eller protonation av vattnet här. Och nästa får alltså en
en svagare reaktion och sen så får vi den svagaste här.